Då ska vi sammanfatta lite vad vi har sagt om trigonometriska kurvor. Grundkurvan för sinus, ja, den gick ju genom origo, började med en topp, sen kom en dal och perioden var 360. Sen kunde det ju vara så att kurvan kunde ha annorlunda amplitud, den kunde ha annorlunda period, den kunde vara förskjuten i sidled, den kunde vara förskjuten i höjdled. Och om allt detta inträffar så kommer vår sinuskurva att ha en formel som vi ser här, där A står för amplituden. K kommer vi med vars hjälp vi kommer att kunna bestämma perioden. Förskjutningen i sidled, V. Var det minus så var det en förskjutning åt höger, var det plus var det en förskjutning åt vänster. Och slutligen, om jag hade plus en konstant siffra som vi brukar kalla D, då anger den förskjutningen i höjdled. Så här ser vi en kurva som en sinuskurva då, som är förskjuten i höjdled, för den svänger runt en ny svängningsaxel. X-axeln ligger ju här nere. Amplituden var positiva avståndet till den här svängningsaxeln, och perioden när jag hade fullgjort en svängning, den kunde jag få fram om jag tog 360 genom K. Man kan ju notera här på de kurvorna som är förskjutna i höjdled att jag alltid kan få y-max om jag tar själva förskjutningen och plussar på en amplitud. Jag kan få y-min, lägsta punkten, om jag tar förskjutningen minus en amplitud. Skulle den kurvan även varit förskjuten åt höger i sidled, ja, då hade ju kurvan börjat på sin svängningsaxel här och sen hade den fortsatt. Och här hade jag då haft förskjutningens vinkel V. Samma princip gäller för kosinuskurvor. Skillnaden var ju att grundkurvan för kosinus, den startade uppe på y1 i sin högsta topp, men den hade ju också grundperioden 360 grader. Sen är det faktiskt så att det är vanligast att ange en trigonometrisk funktion som en sinuskurva, och att vi faktiskt kan tolka en kosinuskurva som en förskjuten sinuskurva istället och skriva den som en sinuskurva. Vi ska se exempel på det strax, för vi ska börja att ta några exempel nu. Vi ska börja med att beskriva utseendet på de här två kurvorna, en sinuskurva och en kosinuskurva. Och då kan vi se att bägge är förskjutna i sidled. Och då var vi ju tvungna på att tänka på det här, att för att kunna läsa förskjutningen direkt, så om det fanns ett K så var man tvungen att ha det utbrutet. Och så är det ju i A-uppgiften. Här kan vi läsa förskjutningen direkt. Däremot i B-uppgiften, då är K inte utbruten, så den kommer vi att behöva skriva om. Men vi börjar med A-uppgiften. Här har vi en sinuskurva som är förskjuten 40 grader åt höger när vi hade minus. Och perioden, ja, den är inte 360 eftersom vi har ett K, utan perioden, den kan vi få fram om vi tar normal period 360 och delar med K som är 2. Så perioden är alltså 180. Så
Sen har ju den här kurvan amplituden 1. Vi har ingen siffra framför här. Och kurvan är inte förskjuten i höjdled eftersom jag inte har plus eller minus någon konstant siffra. Skulle jag vilja göra en väldigt grov skiss på den här så förskjuter jag den först 40 grader framåt och åt höger och vet att den ska börja här. Sen var ju amplituden 1, så den ska upp till 1 och ner till minus 1. Och sen var ju perioden 180 grader, så då när jag kommer fram till, då blir det 220 grader då. Då ska jag ha fullgjort en svängning. Och då vet jag ju att det ska börja med en topp och följas av en dal. Och mitt i ska jag korsa x-axeln igen. Så någonting sånt, väldigt grovt. Då tar vi B-uppgiften och då var ju det en kosinuskurva. Och K-et var inte utbrutet så jag kunde inte läsa förskjutningen direkt. Så jag måste börja med att bryta ut K och sätta det utanför parentes. Och då har jag kvar x plus 25 grader i parentesen. Och då är ju mitt K 3 fortfarande. Men jag kan läsa av att kurvan är förskjuten 25 grader åt vänster eftersom det är plus. Perioden, ja den får jag om jag tar normal period 360 delar med K som är 3. Perioden är 120. Inte heller denna har någon annan amplitud än 1 och den är inte heller förskjuten i höjdled för det kommer ingen konstant siffra efter här. Vill jag göra en grov skiss på denna då? Då var den förskjuten 25 grader åt vänster. Perioden var 120 så då ska jag fram 120 grader. Så en svängning ska vara fullgjord när jag har nått fram till 95 grader här. Sen var ju detta en kosinuskurva och då började den i sin topp. Amplituden är 1. Så den ska börja här och då ska den ju också sluta med en topp. Någonstans här mitt emellan då så ska den ner i sin lägsta punkt. Och mitt emellan högsta och lägsta punkt så kommer den att korsa x-axeln. Så någonting sånt. Och sen kommer den givetvis att fortsätta. Då tar vi ett nytt exempel. Här ska vi ange funktionens största och minsta värde. Och då kommer det inte spela någon roll om det är en kosinus eller en sinuskurva. För bägge två går ju upp i sina toppar och ner i sina dalar. Och hur höga och djupa de är, det är amplituden som bestämmer det. Den första har amplituden 3. Däremot så är ju den förskjuten i höjdled. Så kurvan kommer att svänga runt linjen minus 2. Och då finns det ju ett enkelt sätt att plocka fram y-max och y-min. Kurvan kommer ju att svänga runt linjen minus 2 eftersom den är förskjuten. Och sen kommer den ju som högst gå upp 3 steg eftersom amplituden är 3. Och som lägst, om jag utgår igen från svängningsaxeln så kommer den ju att gå ner 3 steg. Så y-max blir 1 och y-min blir minus 5.
Och generellt så är ju detta helt enkelt att Ymax får ni om ni tar D, den nya svängningslinjen, plus en amplitud. Och Ymin får vi om vi tar D minus en amplitud. Då gör vi B-uppgiften på samma sätt. Här har jag ingen siffra framför sinus. Det betyder att amplituden är 1. Även om det är ett minustecken här så var ju amplituden alltid positiv. Minustecknet framför här talar bara om att kurvan är spegelvänd och börjar med en dal istället för en topp. Men här har jag ju en förskjutning i höjdled och den är positiv 4, så denna kurvan är förskjuten 4 steg upp. Och då är det min nya svängningsaxel. Och om kurvan svänger runt axeln 4 så kommer den som högst nå ett steg över Ymax 5 och som lägst nå ett steg under Ymin 3. Det här enkla sättet fungerar alltid i det här fallet om jag bara vill ha reda på funktionens största och minsta värde. Men jag tänkte visa ett annat sätt också som man kan ha nytta av i andra exempel längre fram om man vill veta var det här Ymaxet eller Yminet inträffar. Då är det bra att kunna göra det på följande sätt. Då utgår jag ifrån och tänker att oavsett om jag har en kosinus eller en sinusfunktion så är det ju så att värdet på kosinus, oavsett vad vinkeln är, så kan värdet på kosinus högst bli 1 och lägst bli minus 1. Och eftersom här står 3 cos x minus 2 så kan jag tänka så här då att då kommer ju Ymax att inträffa om cos x är 1. Och då får jag Ymax om jag tar 3 gånger 1 minus 2. Det blir 1. Samma som vi fick med den kanske enklare metoden innan. Ymin sen, ja det inträffar ju när cos x antar sitt lägsta värde som är minus 1 och då får jag 3 gånger minus 1 minus 2 och då får jag samma Ymin igen, minus 5. Då ska vi prova samma sak här då. Och nu först ser jag att det står ju helt fel här. Det ska inte stå något x där. Där ska ju stå en siffra. Till exempel en trea. Den har ingen betydelse i detta fallet för den anger bara perioden. Men så där som det ser ut innan x gånger x ska det inte se ut. Och det gällde även då förra gången vi gjorde detta exemplet. Så jag ändrar det nu. Så ser det bättre ut. Däremot så är det ju så nu, om det i alla fall står en siffra där, ett k, att oavsett om det står ett längre uttryck här för vinkeln inuti sinusfunktionen, så är det så att det här värdet på sinus, oavsett alltså vad som finns här inuti sinus, så kan det värdet som högst bli 1 och som lägst bli minus 1. Och då är det så att när jag ska plocka ut Ymax och Ymin, då får jag Ymax om jag drar bort faktiskt det minsta värdet. Då får jag 4 plus 1, 5.
Och det minsta y-värdet får jag om jag drar bort det största sinusvärdet som är 1. Då får jag y min 3. Samma som vi fick innan. Nu tar det här filmklippet slut.